Fredrik, det löste sig till slut, men det blev en pass. Varför då? Ja, jag vet faktiskt inte hur mycket tekniska är andra och ja, det är väl det gamla vanliga. Vi kom inte riktigt upp i normal standard och ja, då kom de i fatt, och, men vi vann med två, så det var skönt. Vad kände du när de börjar äta upp? Det är ju tungt, de har gjort en sån bra första halvlek och man fick lite såna flashbacks som man varit med om tidigare, men vi lyckades reda ut det, så det var... Det här väldigt offensiva försvarsspel som du körde i andra, där du satt på bänken och inte fick så mycket spel, det känner inte du att du borde ha spelat mer? Jo, men samtidigt är det svårt oavsett om jag är inne eller inte, för ofta när de spelade så var vi en man mindre. Och det är svårt oavsett om du har fem stycken just en boll, så är det ändå svårt. Så, men du fick ett läge på slutet. Vad var tanken från början? Att du skulle springa och studsa och göra? Nej, det vet jag inte, men det var väl att de ville in en snabba spelare och vi skulle få tiden att gå. Ja. Så sa straffan, om det blev läge så skulle vi bara slå dit den, och det lyckades vi med. Så ganska nöjd ut? Ja, det var skönt. Ja. Vad innebär det här som du ser det för ert lag, kanske framförallt, med tanke på att ni lyckades stoppa blödningen än att vinna med? Hade vi tappat ett sjumålsöverläge som vi var nära att göra och sen förlorat matchen, så hade nog det var tufft att resa sig. Men nu ser det jävligt bra ut istället, så det är kul. Nu står vi upp istället. Ja, eller hur? Det är bra.